Við stóðum að fara í ofnir tvúku, ja, og klúka að stærk, rappin dverk, það með stöðum, gerðu þú báðu þú. Er þetta þú það getur ég segja, Stefán, það klærk, samin stærk. Ja, ja, vi har en kort säsong med styret. Det är klärt, det är klärt. Det roller det klärt från Västland och det klärt är styrt. Henrik, så va? Ja, ja, ja. Hallå. Det är en sidan i Martin och Dan. Ook je van de kar, je bent je grootste. Dat is een kantekort. Ja, kantekort.